Här kastar Bianca en ordentlig känga mot sin pappa, orden Emilio Ingrosso inte vill höra. Hårda ord från dottern. Familjen Wahlgren, Ingrosso är främst kända för deras två stora passioner, musik och matlagning. Både äldsta och näst yngsta barnen till Pernilla Wahlgren och Emilio Ingrosso, Oliver och Benjamin, har fått glädjen till bägge ärvda från sina föräldrar. Bianca Ingrosso valde annan väg. Mellanbarnet Bianca, däremot, har gått en annan väg, men på köpet blev hon störst av dem alla på sociala medier och har idag en skara på över 1 miljon följare. Det är tydligt att hon trivs i rampljuset och inte har några som helst problem med att bjuda på sig själv och dela med sig av hur det egentligen står till i familjedynamiken. Bianca om Pernillas trauma. När hon gästade Malin Nolanders YouTube-serie Söndagsångest avslöjade hon bland annat Pernillas tuffa period som ensamstående mamma. Min mamma har kämpat. Jag har haft en, alltså djupt deprimerad mamma som mamma i majoriteten av mitt liv. Att ha 4 barn som ensamstående kvinna som har typ 17 olika arbeten. Hon har konstant varit på turné, fart och flängt. Haft mega ADHD utan att veta det, varit djupt deprimerad, haft mycket trauman. Svåra frågan till Bianca. Ytterligare en fråga som Malin ställde till entreprenören handlade om matlagning, och hon ställer verkligen Bianca mot väggen. Vem lagar egentligen bäst mat i familjen? Oliver är jävligt djup i sina smaker. Det smakar mycket, men du kommer kunna äta mer av Benjamins pasta än av Olivers, för den är väldigt fräsch även om det är samma rätt. Och pappa sa lite mer för när du är bakis och mer barndomskänsla, säger Bianca. Kängan till Emilio Ingrosso. Malin ber henne sedan ranka Benjamin, Oliver och pappa Emilio. Bianca funderar en stund innan hon börjar le. Jag skulle säga Benjamin på grund av bredden av matlagning. Oliver kan bli för nischad så att han tappar alla andra kunskaper han hade kunnat ta sig an. Så Benjamin, Oliver, pappa, skrattar hon och förtydligar rangordningen genom att nämna Oliver som exempel. De lagar likadant men det smakar olika. Det är mer intensiva smaker, han har lite högre värme på stekpannan, lite mer olivolja, extra mycket kryddor.